Välkommen Kerstin. Vad roligt. Hej Douglas. Välkommen hit. Ja, jättekul. Kom, gå in på scen. Det här är jobbat i vardags. Ja, men precis. Så varje dag. Mitt namn är Douglas Luhanko och mitt intresse för Japan kommer egentligen från ett väldigt långt jeansintresse som jag haft. Jag heter Kerstin Neumüller. Jag är utbildad herrskräddare. Mitt intresse för indigo kommer ju ur hantverks- och hemslöjdsrörelsen egentligen. Och när man börjar rota i indigons historia så kommer man ju fram till Japan så småningom. Egentligen ska man säga att det jag håller på med det är väl någon form av amerikansk kultur som är filtrerad genom Japan idag. Och intresset bakom det ligger egentligen på att faktiskt de bästa amerikanska jeansen görs i Japan idag. Och tillsammans med Kerstin så driver vi en jeansbutik på Södermalm i Stockholm. Nej, men det är ju lite udda att få komma in i den här miljön faktiskt. Alla är Ja, vad spännande. Ja, det är föremålet som jag har valt. Gud, den är ju helt ljuvlig. Ja, den är väldigt vacker. Men hur tänkte ni egentligen liksom, när ni valde den här? När ni inför valet så funderade? Vi tittade igenom sakerna i era samlingar. Och den här stod ut för oss som ganska kontemporär. Ja, men jag tänkte på det också för att jag tror att jag har alltid gillat liksom funktionaliteten i plagg och jag tycker att den har en stark funktionalitet bakom sig. Så. Men även eftersom att vi idag jobbar med väldigt mycket samtida japanska textiler så kändes det som att det passade oss på något sätt. Så. Ja, den är väldigt häftig. Vad vet du om plagget förresten? Det man kan misstänka är ju att det är en barnjacka förstås med tanke på storleken och sen att det är ett plagg som har använts förmodligen i ett sammanhang där man ville klä upp sig eller klä ut sig kanske man kan säga till en idolfigur kan man säga inom japansk kultur, nämligen brandmän. Alltså klä sig som en brandman. Man hade en stor respekt för brandmän, de hade en stor kunskap, de var väldigt viktiga förr eftersom det var så mycket bränder i Japan. Arkitekturen var ju trä och papper så att det var väldigt lättantändligt. Så brandmän hade en väldigt viktig roll helt enkelt. Så de var hjältar och de var också ansedda som de coola killarna helt enkelt. Ja, vad kul det är att se plagget på lite närmare håll faktiskt. Och, ja, men det är väldigt spännande. Jag tycker om det estetiska värdet i färgvalet och i funktionaliteten framförallt. Så. Personligen så har jag väl alltid haft en stort intresse för liksom, funktionen i plagg egentligen. Att, är det gjort för liksom, ett speciellt syfte? Är det gjort för att hålla? Ska det slitas på? Och det här för mig är liksom ett typexempel på ett sånt plagg som på något sätt det är tänkt att hålla länge på något. Jag tycker också att det ser inte så himla gammalt ut. Alltså det ser i formspråket och så ser det ju liksom... vi tyckte ju att det såg ut lite som en fotbolls-t-shirt. Liksom. Verkligen som en klubb-t-shirt eller någonting. Med de här väldigt tydliga ränderna och liksom... Ja, men det var så väldigt tydligt. Sen är det några så tecken som jag tänker mig att det... Men det är ju lyckobringande tecken som ger helt enkelt lycka och välgång. Och det kan man ju behöva om man är ute och fightas mot en brand. Jag tänker att ungefär hur gammal tror du att den skulle kunna vara? Alltså den kan inte vara så mycket mer än kanske 50 år kanske. Sånt, 50-60 max. Men den går ju tillbaks på äldre. Ja, precis. Stilar så att säga. Men brandmansjackor, om man tänker jämförelsen då, ser de på 50-talet, men då hade de inte den här typen av traditionella brandplagg fortfarande? Nej, egentligen inte då. Utan man hade ju, det här är mer som en slags, som man kallar det för, parad. Ja. Ja, precis.
en slags hyllning till äldre tider och en slags paraddräkt. Liksom, de har ju haft en festival som har pågått sedan 1600-talets mitt ungefär, där brandmännen alltså klättrar upp för stegar och liksom visar sin styrka och manlighet och sitt sätt att kunna hantera svåra saker helt enkelt rent fysiskt. Och det har de ju sysslat med sedan 1600-talets mitt, och det kan hända att den har använts i något sådant sammanhang där man har velat knyta an till den historien helt enkelt. För att de här klassiska brandjackorna hade också tecken på sina. Ja, precis. Eller hur? Ofta var det ju dels vilken brandkår man tillhörde, eller också att det är lyckobringande tecken eller någonting som på något vis ger en extra styrka, lycka eller framgång då i. Och det här är ju då lycka och välgång kan man säga, det betyder fuku roku. Som någon power sign. Ja, exakt. Ja. Som ger Är det lite typ extra. sådär välgång? välgång? Visst står det Precis. någonting på ryggen också? Ja, precis, det gör det. Jag kolla på tror jag det. läste någonting om det i texten. Ja, precis. Jag kan titta här och se vad det står. Vi kan vika den så här. Just det. Kan man se här vad det står, och det står Ichiban. Det är nummer 1. Det är ju så himla mycket fotbollströja. Ja, precis. Alltså det är så himla likt liksom. Jag funderade lite grann på också material och teknik som har använts på just det här plagget. Så nu har inte jag handskar på mig så jag kan inte känna på det, men jag antar att den är gjord av bomull eller hampa. Ja, den är gjord av bomull, precis. Ja. Vi kan titta närmare på den här delen som ganska slående mönster här uppe. Den här symbolen då. Men hur är den liksom vävd eller? Alltså från början så var det ju så, om man går tillbaka ett par 300 år så var det ju att man skyddade tyget från att få färg på vissa ställen, så kallade savage, med rispasta. Med pensel då, eller med en verktyg liksom. Men i det här fallet så, och sen har man sytt på det. Man brukar ju använda termen sashiko. När man förklarar den, hur skulle ni uttrycka vad sashiko innebär? Jag skulle säga att sashiko är en japansk broderitradition som bygger på ett förstygn, alltså som ett stygn som går upp och ner bara. Och där de här olika stygnen bildar olika mönsterbilder. Ja, men man skulle kunna laga genom att bara sy förstygn upp och ner hur som helst. Men medan man gör det så kan man ju också göra något vackert utav det. Så. Ja. Det tycker jag är en väldigt fin del utav det. Så. Ja, men när vi står och pratar om det här så vill jag gärna höra mer om ert intresse för japansk hantverk och textil och så. Vi kan väl prata mer om det, tänker jag. Eller hur? Ja, kom. Ja, tack. Jag tänker att ni har ju hållit på också med ganska konkret med japanska textila tekniker. Till exempel shibori som är en färgningsmetod. Och också sashiko, den här broderitekniken. Kan inte ni berätta lite om det? Absolut. Där blir det också så svårt. Det blir, först när vi började med japanska textila tekniker så sa vi så här, vi håller på med sashiko. Och sen så insåg vi att det finns jättemånga regler och det kommer alltid komma någon som säger fast den där lilla tråden ska inte korsa där. Så nu har vi liksom lättat lite och säger att vi håller på med sashiko-inspirerade grejer och kanske inspirerade av den japanska textila traditionen. Men det är väldigt mycket liksom det här just med det japanska, att man kanske inte ska lämna så mycket åt slumpen utan man ska bemästra det så. Men så inser jag att varför jag själv började jobba med indigofärgning var ju liksom för att det finns ett stort slumpmoment. Så det blir, jag vet inte. Och därför känner jag också att sen när vi gör våra shibori-varianter så brukar vi också säga det. Så att, ja, men, det kanske inte är traditionell shibori men det är inspirerat av mönsterbilden i alla fall. Så. Men vi tycker det är väldigt kul att skapa det på det sättet också. Jag tycker själv att det är intressant att just de här boro, om man tänker boro i form av textilier, det känns som att de blivit väldigt populära under de senaste åren bara. Så. Jag tänker själv att det bygger lite grann på att vi lever också i en tid nu då det kanske för de absolut flesta är ganska lätt att skaffa sig nytt nästan. Så då blir fascinationen för det som är gammalt och nytt även väldigt stort och fint för oss också. Men alla kan gå och köpa en Sproilans ny kavaj. De flesta. Ja, men många, alltså det är liksom lättillgängligt. Men det är inte lättillgängligt att hitta just den här unika slitna grejen. Nej men exakt, och när lagningarna till slut nästan vittnar om att förmodligen så har lapparna och lagarna det har tagit längre tid att göra dem än att göra själva plagget från början, så blir det en helt annan fascination och djup i plagget som vi läser in. Men vad är det som fascinerar egentligen med det japanska?
För vi som väldigt hantverksintresserade människor i vår kultur så kan det ses som ett problem att vi vill lägga väldigt mycket tid på hantverk. Men från den japanska kulturen så kommer det liksom ett omfamnande av det här. För den japanska kulturen så anses det vara något väldigt fint att lägga väldigt mycket tid på sitt hantverk och att fördjupa sig i det. Så för oss är det liksom som en varm famn att så här kan du lägga hur många timmar som helst på att förfina den här tekniken. Liksom. Och det... Men jag tror att det höjer vår känsla av det som vi håller på med. Så det känns... Det rummet vill man ju vara i. Men jag känner mig väldigt glad att vi har ägnat den här stunden åt att titta tillsammans på det här plagget och verkligen fördjupa oss, verkligen in i minsta tråd och färgning. Och jag har fått med mig väldigt mycket från er genom er kunskap som är unik, var och en på sitt sätt. Så jag vill tacka er verkligen för att ni vill vara med i det här Digging Japan tillsammans med oss i museet. Tack för att du fick komma. Ja, tack verkligen.